Pottläskar till komma ur Gött och där Lorvig och det och komma så till Havnar och Olasök och vinna så 3-8 av Vujinje. Nej, av 6 då. Hur spelas det? Det var fantastiskt. Vi kom in och vi kämpade väl och väcker gott och går scorer så det var fantastiskt. Så Mäkna själva får ett mål till den första diste. Kommer ur Danmark och så hem till förjar och första mål och sätter ett namn och måltalen på när vi. Kan du lösa det målet där? Ja, jag vet inte jag kan säga. Jag får en länka bult och Temjan och smatch till och helt och sidran så i målen. Hur är det att spela i förskolan fotboll efter att runt till Danmark kan du? Jag vet inte, jag syns inte översen alltid. Ta spalt ner ta spalt i Noxen som ansam alla bara och nu har vi finner att rätt mer så där lucka vänja med vi spelar vi 2 mot 11 men ju ta första kappen till det löst Noxen så. En några spelare som kvart är till målsättningar för år 2012. Ja, men det är helt visst som Lee har vi sett om 4 vi skulle ända att för nummer 4. Vi kappen och personligen så att det mer att få några mål. Kvart är framtiden är bra. Jag måste så jag är färdig innan för kvantis för att vinna och kämpa och förbättra mig som spelare så måste jag kvart framtiden vi har på. Tack för det och gå alla så. Så tack till komma på.